Hej på allihopa! Idag så tänkte jag visa er hur jag sätter på mina lösögonfransar. Och lösögonfransarna jag använder mig av är av märket Depend. Fransarna kan ni hitta på Ica Maxi, Lindex eller Kicks. Men dessa fransar jag har köpt är från Lindex. I varje litet paket som medföljer ett lim och det ser ut så här. Men jag använder också ett lim utav Duo som är också jättebra och lite större dessutom. Men det får man köpa separat om man nu vill använda sig av det. Men jag tycker faktiskt det här funkar lika bra. Nu har jag redan öppnat paket innan, men jag tänkte demonstrera lite hur jag brukar göra inför ett nyöppnat paket. Och det jag brukar göra är att jag drar av fransarna så här försiktigt. Ska se om det går. Så. För att sedan klippa till det, och det här var ju som sagt höger öga. Alla har givetvis olika storlekar på sina ögon, men jag brukar ungefär klippa till ungefär en sån här bit. Det tycker jag passar mina ögon någorlunda bra. Typ så. Och så gör jag precis samma sak som jag gjorde innan. Klipper med den här på ett måfå som jag tror blir bra. Perfektamente. Som jag tidigare berättade så hade jag redan ett öppna paket. Och jag tänkte nämligen använda mig av dessa. Och inte utav dem jag klippte nu. Eftersom att det är bara onödigt anser jag själv. Men det är min tanke som sagt. Jag tänkte använda mig av båda limmen. Fast Duo på detta öga. Och det som man får i paketet på detta. Så jag tror det blir superbra. Så ni också får se hur båda limmen funkar. Det jag börjar med är att lägga en liten sträng här på. Och ska se om jag kan göra detta utan att sabba det hela. Och även så att ni kan se. Jag hoppas ni ser nu. Men så lägger jag en liten sträng. Själva den lilla raden. Oj, förlåt. Jag blir så koncentrerad. Så lägger jag en sträng så. Och sen brukar jag blåsa ungefär kanske 5-10 sekunder. Då så är det dags att sätta på fransen. Och jag tänkte faktiskt använda mig av min spegel från Isadora. Ni vet min solpuderspegel. Så jag hoppas det går bra. Samtidigt som jag ska försöka hamna i bild. Men jag tror det går bra. Hoppas jag. Nu kanske inte ni ser det, för nu blockerar mitt ljus från ena fotolampan. Men jag hoppas det går bra. Och jag använder mig inte av en pincett, för jag tycker att det funkar bra med händerna eller fingrarna. Plus att jag har så jäkla långa naglar, så det brukar funka bara dutta på dem. Så jag kanske räddar mig genom det. Så. Ena fransen på. Och så gör jag precis samma sak som jag gjorde med andra fransen. Fast med det andra limmet, det man får med i paketet. Och nu ska jag se om jag får till detta. Så det hamnar i bild också. Så att ni också får se. Gud, det här var komplicerat. Jag har inte gjort för jag vet 2 saker samtidigt. Ibland får man skaka. För det här är en frans. Ett lim som jag använt innan. Det är precis samma sak. Lägger på fransraden. Det här är lite kletigare och lite kanske svårare att arbeta med. Du är lite enklare. Men jag brukar ha det här när jag går ut och festar. Till exempel. Finish! Men jag ska givetvis sätta på mascara på mina lösögonfransar. Och till detta så kommer jag använda mig av mascaran från Maybelline Rocket. Volym tror jag heter. Superbra tycker jag. Men smaken är som baken. Den är delad. Och detta gör man givetvis för att sina egna fransar ska gå ihop med lösögonfransarna. Så att de ska connecta bra. Vissa tycker också att man ska böja sina fransar först och ta mascara. Men det är för att kunna använda sina lösögonfransar lite oftare och att de ska hålla lite längre och se lite fräschare ut. Men jag brukar byta ut mina lösögonfransar en gång i veckan.
för jag tycker det funkar bra. Och sen så byter man ut dem. Och så använder jag alltid de nya fransarna inför varje utgång. Så man ser lite fresh ut. Så, det var allt för idag. Och vissa av er kanske anser att man ska använda en sån här. En ögonfransböjare. Men kom ihåg att använder ni för ofta en sån här så knäcks era ögonfransar och det blir inte bra alls. Utan då blir de kortare, mycket ömtåligare och det vill man ju oftast inte ha om man är tjej så att säga. Så det är därför jag kör med den här metoden, att jag lägger mascara efter för att smälta ihop ögonfransarna. Och då blir det att man behöver byta ut dem lite oftare än med den andra metoden. Men andra sidan så sparar man ögonfransarna betydligt längre. Och så kan man använda den metoden när man ska ut och festa till exempel. Tycker jag fungerar jättebra. Det var allt för idag och jag hoppas att ni tyckte videoinlägget var roligt eller intressant. Så får ni ha en jättebra dag så hörs vi mer än andra. Och som sagt, det här är Duo och det här är paketet eller linnet i paketet. Så ja, ni får välja helt själv vad ni vill använda utav. Jag tycker båda funkar jättebra. Jag brukar ha det i paketet när jag är ute och festar. För jag tycker det sitter lite bättre. Men smaken är som baken som sagt och den delar. Nu hoppas jag alla får en jättebra dag och så hörs vi mer imorgon. Fast på en vlogg då.